Så, detta är en genomgång om hur man hittar svar på juridiska frågor genom att se vilka rättskällor man ska använda sig av. En rättskälla, det är någonting som ger svar på en juridisk fråga. Och det finns inte bara en enda rättskälla, utan det finns fyra stycken. Och det är det man kallar för rättskälleläran. Rättskälleläran är en ordning jurister och även de som är intresserade av juridik måste använda sig av för att få information om en fråga. Lagen.nu, det är en privat hemsida. Jag har aldrig hittat ett enda fel i den här lagen. Jag brukar alltid jämföra med notisum.se som är regeringens officiella sida. Den här är så himla bra för att den ger en massa nyhetsflöde om domar och grejer och delar upp juridiken på ett väldigt tydligt sätt så man kan se vad det handlar om genom de här rubrikerna. Men nu så ska vi kolla på rättskälleläran. Om man bara söker så, rättskälleläran, på sökfunktionen på den här sidan. Så får du fram då på sajten och på Google. Och första träffen här, då har de rättsinformation, rättskälleläran och juridisk metod då. Och då är det så här, de poängterar ju problemet med juridik. Det är att målet med lagen.nu är att det ska bli enklare för någon person att hitta vad lagen säger om en viss frågeställning. Mm. Men det är ju problematiskt för att ibland så vet man inte vart man ska börja för att hitta svar på sin fråga. Och det är för att juridik är rätt komplext. Det går inte att säga att det här är svaret på frågan, utan det är mycket som påverkar. Och nu ska jag gå igenom hur man tänker varenda gång man går igenom en juridisk fråga. Och tänker man på de här sätten systematiskt varenda gång man tar sig an ett juridiskt problem och löser ett sådant problem, då är man nyanserad i sitt förfarande. Alltså nyanserad, då har man högsta betyget i kursen. Om man alltid tänker de här stegen när man tar sig an en fråga och man gör det på ett trovärdigt sätt och man lyfter fram alla saker om en juridisk fråga, då är man nyanserad. Så då hamnar man på BLA och beroende på kvalitet. Och det viktigaste jag vill lära er är att det finns inte ett givet svar. Glöm det. De flesta gångerna, ja, mycket inom juridik kan man hitta ett enkelt svar på. Men ofta så finns det inte ett givet svar, utan det blir en tolkning. Och det blir en argumentation om svaret. Och det är därför som för de fallen som kommer upp i domstol, de fallen som det blir någonting av, är oftast svåra. Annars så brukar det ju lösas direkt när man gör upp i godo innan det blir rättegång eller på andra sätt löser frågor då. Mm. Och då brukar man prata att rättsläge är oklart där. Mm. Grundläggande begrepp då, rättskälleläran, det är reglerna om vilken information som har företräde vid konflikter. Om du har en konflikt när det gäller information om vilka lagar och regler, rättsfall, avhandlingar, doktrin, annan praxis, vad som gäller. Så rättskälleläran gör att man systematiskt kan säga att någonting gäller mer än någonting annat. För ni ska veta att lagar tillkommer ju inte ur tomma intet. Det har ju inte alltid sett ut så. Utan lagar förändras hela tiden. Juridik förändras hela tiden beroende på politik. Det är därför vi har haft så stark koppling i kurserna mellan juridik och politik. För att vad politiker beslutar, det är vad som blir juridik. Jag brukar säga att, och som andra lärare har sagt, att juridik är inget annat än frusen politik. Man har haft en politisk ambition att göra en lagförändring och den blir då lag när man har gjort det. Till exempel arbetsrätten på 70-talet. Man hade en politisk ambition att arbetstagare skulle få mer rättigheter. Och då gjorde man den förändringen. Och juridisk metod, det är den metod som man använder för att tillämpa rättsinformation på en konkret frågeställning. Och då, det är ju en rättsutredning. Så att när ni tar reda på ett svar på en fråga, så gör ni en rättsutredning. Nu ska vi gå in på rättskälleläran här. Och då är det då fyra centrala rättskällor i svensk rätt som man utgår ifrån. Det första är lagtexten. Och lagtexten, det är ju Sveriges rikes lag. Och det är då mer omfattande svensk författningssamling, SFS. För lag ska följas, författning och förordning är rekommendationer. Så den samlade lagtexten är svensk författningssamling. Men Sveriges rikes lag är lagtexten och lag ska följas, men en författning, en förordning, en rekommendation. Och mycket, ursäkta, mycket när det gäller statliga och kommunala saker som görs, alltså förvaltning, då har man mycket författningar och förordningar, rekommendationer om hur man borde göra på olika sätt. Så det är det som man utgår först ifrån,
lagtexten. Det är bindande normer. Lag ska ju gälla, men ibland så är lag formulerad på ett sånt sätt som man behöver en tolkning av lagen. För lag är ibland inte tydligt, jättetydligt formulerat, utan man måste ha en tolkning av lagen. Det är även så att EU och EG och andra internationella åtaganden som Sverige har kommit överens om, barnkonventionen, Europakonventionen och så vidare, det gäller också då som svensk lag. Barnkonventionen är inte svensk lag än, men vår svenska lag har förändrats för att anpassas med barnkonventionen. Men däremot är Europakonventionen om mänskliga rättigheter i Europa är svensk lag. Det står i grundlagen att Europakonventionen är svensk lag. Det står i regeringsformen. Så att det första man utgår från lagtext. Jag kommer gå in efter jag har gått igenom det här om hur lagtexten är uppbyggd. Så att ni kan tänka hur man hittar och hur man, hur man skumläser i vissa lagar för att hitta rätt då, och se var någonting finns. När lagen är oklar, förutom rättsfall, så kan man även lutas mot förarbeten. Förarbeten till lagar, det är utredningar som görs innan man gör en lag. Så det är inte så att man hittar på och skriver en lagtext som man beslutar om i riksdagen. Utan man gör ju en utredning först om lagen, vad lagen kan få för konsekvenser. Och vad man har för syfte med lagen och varför man vill införa lagen. De är ganska långa. Men blir det en konflikt att lagen är svår att tolka, då utgår man från vad förarbetena sa, vad man hade för intentioner, syfte med lagen. För det står det, vi vill att den här lagen ska leda till det här. Och är då lagtexten svår att tolka, då går man till förarbetena. Alltså vad man ville med lagtexten. Och det är så kallade offentliga utredningar och annat. Och de heter SOU. Så att ibland på nyanserad nivå i kursen, då måste ni vara beredd på att titta på några sådana också om en viss juridisk fråga. Mm. Men det är alla utredningar som gör från offentligt håll. Tre. Det är domstolspraxis. Det är ju då rättsfall. Hur man har dömt i rättsfall är avgörande för hur lagtext ska tolkas och hur förarbeten ska tolkas. Så då tittar man även på rättsfall avgör. Och det är det ni har tittat på i de här fallen, till exempel om olaga diskriminering. Det blir ett rättsfall som har en vägledande karaktär igår, alltså ett så kallat prejudikat. Även fast det inte kom upp till Högsta domstolen eller Europadomstolen, så blir rättsfallet vägledande som prejudikat då. Och vi har ju, och det är prejudikat och prejudicerande effekter som jag pratar om. Och vi har våra vanliga domstolar, det är ju tingsrätt, hovrätt, Högsta domstol och Europadomstolen, om man vill till den absolut högsta instansen. Om det är en fråga om mänskliga rättigheter och sådana saker. Det är våra liksom allmänna domstolar. Men sen har vi en massa specialdomstolar också. Som Arbetsdomstolen, som sköter arbetsärenden, Marknadsdomstolen, Miljööverdomstolen, Migrationsöverdomstolen och så vidare. Och sen har vi även förvaltningsdomstolarna. När det handlar om parterna privatperson mot en offentlig organisation. Då är det förvaltningsdomstolarna. Så domstolspraxis, säger man hur man ska tolka lagen i form av dömande av rättsfall. En lagtext, lagparagraf. Och det har ni på lagen.nu så bra att ni har massa rättsfall vid sidan om varje lagparagraf som ni kan titta i. Och sen sista grejen att ta hänsyn är det man kallar för doktrin. Och det är då avhandlingar och andra arbeten som professorer och andra forskare har kommit fram till att man borde tolka en viss rättskälla. Alltså tolkningar man gör rättskällorna. De som är, ja men olika författare och de som är experter på sitt område skriver om hur man borde tolka rättsområdet. Då är det så här. Okej, det här är de fyra rättskällorna som ni har att utgå ifrån. När ni ska ta reda på svaret på ett juridiskt problem. Och då är det så här. Man har ju inte en juridisk metod utan man har flera. Om man har en frågeställning, då bör man ta reda på all rättsinformation. Alltså alla rättskällorna för varje frågeställning. Finns det något rättsfall inom det här? Till exempel för några år sedan när det kom där med kränkande fotografering. 2013. Det är ju ett brott. Innan dess var det inte ett brott. Då kanske inte fanns något rättsfall vid tillfället då det blev ett brott. Men nu finns det säkert en del rättsfall att titta på. Hur har man dömt vad som är kränkande fotografering och inte? Vad som är ett offentligt utrymme eller inte? Och hur det står i lagtexten. Likaså så finns det en lag om att
I Sverige så om sms och mobilanvändning eller annan elektronisk handhavande med någon pryl påverkar körningen negativt, då får man böta. Det här har ju varit väldigt tolkning om den här lagtexten och väldigt diskussion. Vad är det som är orsak och verkan? Körde man av vägen för att det var halt eller körde man av vägen för att man höll på med mobiltelefon till exempel? Då finns det nu rättsfall där man kan se då hur man ska tolka den här lagtexten. En lagtext som är väldigt otydlig. För i andra länder så har man ju totalt mobilförbud i bilen, till exempel i USA. Då får man böta direkt på plats om man gör det. Ja, så man måste ta reda på all relevant information. Och sen så måste man tillämpa de funna rättsreglerna på frågeställningen då. Och argumentera varför man har gjort en viss tolkning av det. Mm. Men det viktiga nu då, okej. Ni samlar massa information, de här fyra rättskällelärarna. Det är alltså lagtext. Det är förarbeten, alltså syftet med lagen. Det är rättsfall och det är doktrin. Då är det så att när ni samlar lagtext, då måste ni tänka på att all lagtext har inte samma tyngd. Alla förarbeten och rättsfall har inte samma tyngd. Ett rättsfall i högsta domstolen har mer tyngd än ett rättsfall i hovrätten. Och ett rättsfall i Europadomstolen har mer tyngd än ett rättsfall i högsta domstolen om samma fråga. En lag som har högre rang, eller författningar lag som har högre rang gäller. Lex superior. Alltså grundlagar gäller före andra lagar. Balkarna, äktenskapsbalken, föräldrabalken, gäller före andra lagar. Så det finns en hierarki. Lagen är uppdelad i grundlagarna, balkarna och bihanget. Europakonventionen gäller före eller i samklang med våra grundlagar. Ingenting i våra lagar överhuvudtaget får stå i strid med Europakonventionen. Det står i våra grundlagar, regeringsformen. Och det kallas man för lex superior. Så att när ni tittar på lagtext, då kommer ni att tänka, vilken lag har högst rang? Vilken gäller mer än någon annan? Mm. Och sen är det så här. Vissa specifika författningar går före generella, lex specialis. Och då är det så här att viss lagtext som har specifikt inriktat sig på en fråga som har kommit, gäller före det som uttalar sig generellt om samma fråga. Och det kan vara till exempel socialtjänstlagen. Den säger ju mycket om hur de sociala myndigheterna ska funka när det gäller oss medborgare rent allmänt. Men lagen om vård av unga, LVU, den är ju specifik om vad som gäller när man tvångsomhändertar en ungdom. Socialtjänstlagen, den har ju rent generellt om hur det handlar, medan LVU det är mer specifikt. Då gäller LVU mer specifikt. Om inte då LVU står i konflikt med grundlagen, men det gör det inte eftersom det finns. Senare författningar, alltså lagar, går före tidigare. Så att de som har kommit i relativt nutid går före alla andra. Så lagar som kommer nu efterhand ersätter eller kompletterar och har mer tolkningsföreträde än andra. Det kallar man för lex posterior. Så att den här rättskälleläran som jag har gått igenom nu, den kan ni hitta igen lätt och läsa och fundera hur man ska gå tillväga. Om ni gör på det här sättet varje gång på en juridisk fråga, då har ni ett nyanserat förhållningssätt, alltså höga betygkurser. Okej, rättsområden då. Det har ju massa olika rättsområden, men rent grovt så kan man dela in det i civilrätt och offentlig rätt. Alltså den civila rätten, det rör allting som är vi som privatpersoner. Medan offentliga rätten rör allt vad kommuner, landsting, stat och så har rättats efter. Inom ramen för den civila rätten så är det massa saker som gäller med anställning, äktenskap, avtal och så vidare. Men det är även också brottmål. Och då blir det en person mot staten då, på den tingsrätt man är på. Men offentlig rätt, då handlar det bara om vad kommun, landsting och stat gör. Man måste tänka, är det här en offentlig rättslig fråga eller en civilrättslig fråga? Alltså handlar det om offentlig rätt eller civilrätt? Så det här är kort om hur man gör. Och nu ska jag visa på själva laginnehållet hur man ska tänka. Okej. Här har ni då uppdelat på lagen.nu. Väldigt bra. De flesta balkarna finns med, eller i alla fall de balkarna som har relevans i nutiden. Det finns ju balkar från 1700-talet som man inte använder så mycket. Om det inte är någon fiskerivård eller motsvarande. Så ni har ju då balkarna här. Föräldrabalken, ärvdabalken, äktenskapsbalken. Och ni ser att här har man försökt samla de viktigaste lagarna under familjerätt. Och det är de här fem, anser man.
Nu är det inte samma uppdelning i lagboken, men de här lagarna har man ansett via den här sidan i alla fall var viktiga. Det kan jag hålla med om, för att det är ju de här tre balkarna som är huvudsaken på familjerätten. Alltså, vad är det för ansvar och förpliktelser som förälder, föräldrabalken? Vad är det för ansvar, alltså hur går det till när man ärver saker? Och hur går äktenskap och äktenskapsupplösning till? Och vad är skillnaden mellan sambo och äktenskap? Och vad gäller namn? Vad får man döpa människor till och inte? Du har brottsbalken är i huvudsak straffrättens uppbyggnad. Med även andra lagar. Så att i brottsbalken så finns inte alla lagbrott. Den kom 1962. Och sen har man lagt in nya brott i brottsbalken hela tiden. Så att om det är något brott så ska ni börja med att titta i brottsbalken. Och hittar ni inte brott i brottsbalken, då får ni titta på någon speciallag. Det finns fler än de här. Men alla trafikbrott har en egen lag till exempel. Och likaså när det gäller narkotika, skattebrott och smuggling. Ja. Här har ni viktiga begrepp till rättsområdet. Ni har straffrätt här. Då har ni viktiga begrepp att läsa om. Och då får ni en förklaring om ni håller den på här då. Och skickar på. Ni har även viktiga begrepp inom familjerätten här. Som ni ser. Mm. Om ni vill vidare söka, då klickar ni på begrepp här uppe. Om ni vill få förklaringen på ett begrepp. Om det är några ord ni undrar över när ni läser lagtext eller något annat. Då klickar ni här för att få förklaringen på det begreppet då. Vi fortsätter. Ja, det här är alltså straffrätt, familjerätt. Sen har du processrätt. Och det är ju då alla regler som gäller för rättegångar. Det är inte så att rättegångarna går till som hur som helst. Utan det finns oerhört tydliga regler om hur rättegångar ska gå till. För att säkerställa rättssäkerhet. För att säkerställa att medborgaren har rättvis chans i rättegången. Att föra sin talan och bli lyssnad på och på olika sätt föra in bevisning. Och då är det ju rättegångsbalken som påverkar, som innehåller allting om rättegångsfrågor. Men även också de här lagarna och balkarna. Utsökningsbalken, det har att göra med människor som inte kan betala för sig. Eller vad som händer när man är skuldsatt och ja, inte kan betala. Så utsökningsbalken handlar om hur man driver in pengar. Alla regler om det på utsökningsbalken. Så det är därför det är en balk. För det händer och det är ett stort eget rättsområde. Men det är processrätt då. Processrätt är allting som har med rättegångar att göra. Och då har ni även här viktiga begrepp att ta hänsyn till. Kärande och svarande heter ju processrätt. Alltså ett civilt mål. Men när det gäller ett brottmål. Då är det ju tilltalad och målsägande istället. Så det heter lite olika aktörerna. För att när det gäller ett civilt mål. När det är en tvist om någonting. Då är det inte någon som har begått något brott. Utan då är man bara oense om en fråga. Det är därför det heter kärande och svarande. Kärande är den som är oense med någon annan. Som ska svara varför det är så. Okej, arbetsrätten. Det har ni ju här de viktiga lagarna. Medbestämmandelagen. Lagen om anställningsskydd. Och semesterlag, arbetstidslag. Offentlig anställning och tvist i arbetslivet. Det är de absolut viktigaste lagarna. Där LAS, lagen om anställningsskydd. Nu har ju de fetmarkerat den här först. Det är ju för att den går före i ordningen. Men LAS är en väldigt viktig lag. Den viktigaste av alla. Längre ner, statsrätt. Där har ni alla grundlagar. Och andra saker som påverkar staten och vi medborgare. Grundlagarna är ju tryckfrihetsförordningen. Successionsordningen, regeringsformen och yttrandefrihetsgrundlagen. Sen riksdagsordningen, det är hur riksdagen ska bedrivas. Och Europakonventionen är vår respekt för mänskliga rättigheter inom EU. Och utlänningslagen är jätteviktig för den påverkar alla frågor som har med invandring och asyl att göra för svensk räkning. Plus alla konventioner vi har skrivit under då via FN och EU. Men utlänningslagen, det är den ni tittar på om det är någon fråga, invandringsfråga juridisk. Nästa är allmän avtalsrätt som ni har. Det har ni avtalslagen. Och ja, olika saker som gäller med avtal mellan människor. Och när det gäller avtal mellan företagare och människor. Skatterätten, då har ni det här de viktigaste lagarna. Inkomstskattelagen som säger vad vi ska beskattas och inte. Våra inkomster och vilka som vi ska beskattas och när. Det finns lagar på det. Och vad det gäller att betala mervärdeskatt då.
speciell avtalsrätt. Det är ju då när vi mycket när det gäller kunder mot företag i avtal. Alltså våra rättigheter som konsumenter och kunder gentemot företag som har utvecklats sedan 1950-talet och framåt. Väldigt, väldigt viktigt. Och konsumentköplagen är den viktigaste lagen där. Som reglerar allting som har med kund- och företagsrelation att göra med rättigheter. Köplagen, det är alla köp som är mellan privatpersoner eller mellan företag. Så relation privatperson och relation företag regleras av köplagen då. Mm. Sen har allmän förvaltningsrätt. Där har du allting som hur kommuner, landsting och stat ska göra här. Med offentlighets- och sekretesslag och förvaltningslag. Så tar ni en fråga när det gäller kommuner och stater, då går ni in på allmän förvaltningsrätt där. Och sen speciell förvaltningsrätt, det är ju då alla sociala frågor. Hälso- och sjukvård, socialförsäkring, fängelselag, lagar om vad man har för rättigheter när man är i fängelse och hur fängelse ska bedrivas. Lagen om vad poliser har för rättigheter och skyldigheter och hur deras polisarbete ska bedrivas. Och socialtjänstlag. FRA-lagen. Den här ska ni veta. Lag om signalspaning i försvarsunderrättelseverksamhet. Den gör att Sverige övervakar ju all elektronisk trafik. Så håller ni inte på med någon terroraktivitet eller någon liknande, då går ni ju riskfri. Men skulle ni börja på smsa bomb, Al-Qaida, Vilks. Ni gör vissa nyckelord, va, som ni skulle använda. Om ni skulle göra det systematiskt med någon annan människa, då kommer någon att knacka på er dörr, ska ni veta. Om ni gör det via mobilen eller om ni gör det via hemma eller så. Så det ska ni veta, att all trafik är övervakad i Sverige och även i västvärlden. Det är ingen som berättar att det är så, men det är så. Men det händer ju inget, de gör ju såna här stickprov då, som har ju algoritmer, de ser vad det är för nyckelord folk konverserar med varandra. Det är därför som terrorbrotten har, inte minskat, men terrorbrotten har inte minskat, men man har blivit lättare på att upptäcka i förtid. Okej, okay. Vad har fordringsrätt? Vad gäller när man är skyldig en människa någonting? Vi har vad kommunerna ansvariga för, kommunallagen. Och här så har vi också viktiga begrepp när det gäller saker. Vad det gäller när man har samägande och sådana saker. Marknadsrätt, det är marknadsföringslagen. Vad får man marknadsföra och inte? Och konkurrenslagen. Jag vill inte gå in på det här med. Skadeståndsrätt. Om man gör något brott eller gör någonting mot en annan människa, så får man betala skadestånd, kanske. Det regleras av alla de här lagarna. Skadeståndslagen är viktigaste. IT-rätt, personuppgifter. Vad får man använda och inte, personuppgiftslagen. Immaterialrätt. Vad gäller att ha rättigheter till patent och upphovsrätt och sånt där. När man har hittat på uppfinningar och varumärken och sånt. Regleras av allting här. Patent- och varumärkeslag. Och sen fastighetsrätt. Vad gäller alla fastigheter. Och det är ett stort eget rättsområde med fastigheter och giltigheter. Associationsrätt, det är alla företag och hur de regleras, hur de ska se ut. Så att det här är en gedigen lista. Här har ni ju på ett annan uppdelning hela Sveriges rikeslag. Och då är det så här. Om man då får en fråga då, till exempel. Vad handlar rättsfall om? Som igår till exempel, då var det så här. Rättsfallet handlar om diskriminering. Då kan man tänka för sig här. Rättsfall är diskriminering, okej? Okay? Är det ett brott med diskriminering? Ja. Då kan man tänka, men då kanske jag går in och tittar brottsbalken. För den reglerar i huvudsak alla brott. Okej? Okay? Då, om man klickar på plustecknet här på sidan av de här. Då får man upp vad som är under de olika avdelningarna, lagarna. För annars blir de så långt här. Och brottsbalken är ju indelad först i allmänna bestämmelser. Vad brottsbalken är och ska handla om. Och sen andra avdelningen är hur brotten är. Vilka är brotten? Och vad blir det för straff? Ja, vad är specifikt för själva brotten? Och sen, vad finns det för olika typer av påföljder? Och vad är de för någonting? Vad är strafferna? Så då vet vi det. Och vi vill veta då om diskrimineringen här är ett brott eller inte. Eller hur? Då klickar vi då på andra avdelningen om brotten. Och så tänker vi så här. Då kollar vi på kapitlen.
Är det brott mot liv och hälsa? Nej, det är ingen som slår ihjäl någon. Det är ingen som misshandlar någon. Alla brott som handlar om sånt är här. Liv och hälsa. Är det brott mot frihet och frid? Ja, det kan vara det. Men då kan man börja titta så här. Vad är det här då? Nej, det är människorov. Man, alltså, ja, man rövar bort någon människohandel. Olaga frihetsberövande. Nja, det är inte sådana saker. Så då tänker vi, nej men det där kanske inte är kapitel 4 om sånt. Är det ärekränkning? Ja, det skulle det kunna vara om det var en förolämpning. Men det här är en diskriminering snarare än en förolämpning. Fast vad är skillnaden egentligen? Det skulle kunna gått under ärekränkning. Förtal, så då kan man titta på de sakerna. Men vi vill veta rent specifikt om diskriminering. Så vi fortsätter att leta. Det är inte ett sexualbrott. Det är kapitel 6. Det är inte brott mot familj. Och brott mot familj, det är allt som händer inom familjen. Olika brott. Finns massor. Ni ska veta det att ifall en förälder tar ett barn och man har delad vårdnad och sticker utomlands, då det heter egenmäktighet med barn och det är straffbart. Då förlorar man vårdnaden och man kan få, beroende på vad man har gjort och lång tid man har separerat barnet från den andra föräldern, så får man olika straff. Det finns mycket sånt där som är brott mot familj. Det är ingen stöld som har begåtts, även fast de sades var de som skulle stjäla någonting. Nej. Det är ingen bedrägeri. Det är ingenting att man har mutat någon eller gjort något sånt. Det är inget brott mot dem man har lånat pengar av. Det är inget brott om skadegörelse. Det är inget allmänfarligt brott. Allmänfarligt brott är ju om du håller på och tuttar på någon. Alltså den här djävlebocken, ni vet, som brinner varje år. Känner ni till den? Gjorde ni inte? Nej, varför då? Men några år har den klarat sig. Det går ju under allmänfarliga brott. Om du gör en brand liksom, till exempel. Det är ingen förfalskning. Det är inte ljuga i rätten, alltså mened. Men däremot så är det om brott mot allmän ordning. Här. Och då tittar vi här. Ja, stör folksamling. Nej, den är ju inte. Det är ingen med någon folksamling att göra. Nej, det är ingen folksamling. Det är ingen våldshandling om gudstjänst. Nej, då skiter vi det. Det är ingenting om folksamling här. Det är ingen uppvigling. Ingenting där. Det är ingen myteri. Alltså att man säger upp sig då i krig eller i tjänsten. Det skulle kunna vara hets mot folkgrupp. Men det är det kanske inte nu. För att det var ingen nedsättande hets mot folkgrupp karaktär. Och då bara titta. Men titta här då. I paragraf 9, då hittar vi här en näringsidgare som i sin verksamhet diskriminerar någon på grund av hans eller hennes ras, hudfärg och så vidare. Aha, okej. Okay. Här har vi paragrafen som reglerar det här. Så det är så man tittar. Och då kan man titta så här. Lagen.nu har tagit 6 rättsfall här. Och då ser ni här att 1985, ser ni det ganska intressant här. Så här uttryckte man sig i domen från 1985, så det har ju hänt en del i rättsväsendet. Idag är det hets mot folkgrupp. Alltså senare som ord är hets mot folkgrupp. Det heter romer. Men 1985 så använder man det i ett domslut. 2008 så har vi ett rättsfall här också då. Så här är olika rättsfall. Nu finns inte det här rättsfallet som har hänt nu i år än här. Men det lär ju dyka upp. För de uppdaterar sidan hela tiden. Så här har ni rättsfall. Ni kan även ha lagrumshänvisningar. Andra lagparagrafer som påverkar samma sak. Och ni kan titta på förarbeten här. Alltså sådana rättskällor om samma fråga. Några frågor? Vi tar en annan fråga då. Då går vi tillbaka. Lättast är att göra sådär på lagen.nu för att komma tillbaka. Okej. Okay. Jag vill veta till exempel vad det innebär att vara förälder. Om det finns frågor om föräldraskapets förpliktelser. Jag vill veta till exempel hur lång tid jag är försörjningsskyldig som förälder. För barn och ungdom. För jag tänker att nu får de börja på klara sig själv liksom. När ska de flytta ut och bo eget? Nu är det kanske osannolikt, men vi tar en sån fråga då. Vi tar föräldrabalken. Och då kan vi titta här. Okej, vad finns i föräldrabalken? Det första är. I föräldrabalken, det är vem som är far och mor till ett barn. Det är det första som skrivs. Och hur man ska fastställa faderskap. Moderskap är ju då
enkelt att fastställa. Det går ju inte att fejka, va? Om det inte är någon alien som har planterats, det är osannolikt, va? Det är X-Files. Moderskapet är ju tydligt. Men faderskapet är inte så tydligt alla gånger. Och då ska ni veta det att det här är en föråldrad lagstiftning som jag berättar nu. När man är gift, då antas man vara fader till barnet om inget annat sägs. Så jag och min fru, när vi gifte oss och sen fick barn, då antas jag vara fadern till barnet without a question. Men när man sambo, då måste man då göra en faderskapsbekräftelse. Att man bekräftar att man är far till barnet. För då finns det inga antaganden om att man är barn. Ett sambo och äktenskap idag är ganska lika varandra. Varför antar man att någon är far till ett barn när man är gift och inte? Egentligen. Men det är en liten kryphål som finns i lagen. Det kan ju vara någon som är otrogen när det blir ett barn. Sådär, tomten är far till alla barna. Den kommer ni ihåg, va? Sådana scenarion finns. Men det är ett kryphål i svensk lag. Man behöver inte tvinga någon gift att säga gör någon faderskapstest till exempel. Men det står här i kapitel 2. Det står bestämmelser om adoption. Om man inte kan få barn själv, om man ska adoptera. Det står om vårdnad, boende och umgänge. Och underhållsskyldighet. Aha! Vi vill ju titta på den underhållsskyldigheten som man har som förälder. Vad gäller där? Föräldrarna ska svara för underhåll av barnet med samlade ekonomiska behov. Underhållsskyldigheten upphör när barnet fyller 18 år. Mm. Går barnet i skolan efter denna tidpunkt? Är föräldrarna underhållsskyldiga under den tid som skolgången pågår? Dock längst intill dess barnet fyller 21 år. Så att föräldrar har inget officiellt ansvar efter 21 års ålder om de skulle gå i skolan flera år till. Och då till skolgång räknas studier i grundskolan eller gymnasieskolan och grundutbildning, så det är inte universitet. Så ni kan inte säga att föräldrarna ska betala för när ni går på universitetet fram till 21 års ålder. Men däremot skulle ni gå i gymnasieskolan till 21 års ålder, då är de skyldiga att betala. Så sånt här är viktigt. Och när det gäller sånt här underhållsskyldigheten så står det också här vidare också om man har delad vårdnad, vem som är skyldig för vilket underhåll och så vidare. Så ni ser att lagarna har ganska logisk ordning. Det börjar i föräldrabalken först. Vem är far och mor till barnet? Och sen går det vidare om adoption. Barnets namn till exempel. Man får inte döpa barn till vad som helst. Ska ni veta. Man får inte döpa barn till Satan till exempel. Det går inte igenom. Namn är väldigt viktigt. Man får Jesus, det tror jag man får döpa till. Men Lucifer är tveksamt. Jag tror att någon har fått igenom Lucifer, men jag vet inte. Men man får inte liksom jävla helvete och döpa någon till det. Eller man får inte döpa dem till liksom, vissa har döpt från Sagan om ringen karaktärerna, men det är okej då. Bilbo, Frodo och sånt där, va. Men det finns olika. Vi kan titta på barnets namn här. Och då är det namnlagen då som är där. Så då går vi in på namnlagen. Det finns ett helt radda om här namn då. Förnamn. Varje barn ska ges ett eller flera förnamn 3 månader efter födelsen hos Skatteverket. Då ska vi se. Som förnamn får inte godkännas namn som kan väcka anstöt eller kan antas leda till obehag för den som ska bära det eller namn som av någon annan anledning uppenbarligen inte lämpligt som förnamn då. Så det är både ett skydd mot barnet och ett skydd mot alla andra. Ja. Hitler får man inte döpa någonting, nej. Gör det? Ja. Jag tror det. Jag tror man fick igenom det. För Lucy... Ja. Ja, Lucifer, det kan gå. Och jag tror det är, som jag sa, jag tror att det är lämpligt för att, eller lämpligt, men det är tillåtet för att Lucifer, i allmänhetens tänkande, det är så man tänker här. Vad allmänheten tänker som ett stötande namn. Satan vet ju alla vem det är, djävulen liksom. Men Lucifer är ju den fallna ängeln då, som kopplas till djävulen. Så alla kanske inte vet det, och därför blir det mer godtagbart då. Ja. Ja, det går. Anakin Skywalker går. Ja. Mitt efternamn, Elrose, ja, är nytt.
Jag har personliga erfarenheter av namn. Vårt efternamn, vi tre då som har det. Det är bara vi tre i Sverige som har det. Det var väldigt krångligt att få igenom ett efternamn. För det är väldiga regler med efternamn. Och då söker man det till Patent- och registreringsverket, nytt efternamn. Och då får det inte vara liknande en ort. Det får inte vara samma som en ort. Det får inte vara ett namn som redan finns. Det får inte vara ett namn som redan finns som en liknande stavning på och så vidare. Så det måste vara ett helt nytt namn som inte har någon koppling till annat. Förutsatt också, men det finns även regler om att det får vara något namn som du har haft i släkten. Men då finns det regler om vilka generationsled du får anta ett namn igen liksom. Så det är väldigt, väldigt noggrant med namn i Sverige och sådana saker. Men det har ni alla frågor här då. Okej. När det gäller lagarna så kan jag inte säga någonting annat till er än att det är så här man tänker för att hitta en lagparagraf. Sen är det en övningssak. Alltså ni måste titta och fundera, vad handlar fallet om? Och då titta på vad det är för huvudområde. Är det en familjerättslig fråga? Är det en strafffråga? Är det en fråga om rättegång garanteras? Är det en fråga om arbetstagare? Så då måste ni ju filtrera och tänka, vad är det för fråga? Vilket område ska jag gå in på här när det gäller lagtexten? För något annat, jag kan inte lära er lagboken utan till. Jag kan inte lagboken utan till. Men jag vet vart man hittar saker. Det är det man lär sig efterhand, hur man hittar saker. Ganska fort. Jag menar, många av er har kommit med egna juridiska frågor till mig. Har jag sagt så här? Ja, jag säger direkt paragrafen, det är någonting som det handlar om. Nej, men kanske på 10-20 minuter så har jag hittat vad det handlar om då i stort och kan hjälpa med en sån fråga. Så det händer. Så det är det handlar om juridik. Det finns förutom begrepp då, där man kan söka på alla i bokstavsordning eller ja, söka här uppe, så har man även alla domar. Så här har ni en massa domar att titta på om ni vill, från olika domstolar, från olika årtal. Lagarna, då kan ni titta på när de gavs ut och i bokstavsordning efter titel. Kan även titta, men jag rekommenderar första sidan för den är väldigt bra. Nyheter, här har ni vad heter, nyheter om olika lagar som har ändrats och domstolar och så vidare. Ja. Så det här, den här rekommenderar jag, men den officiella sidan för svensk rätt. Jag har aldrig hittat något fel på lagen.nu. Jag har hållit på med lagen.nu i... men 7 år kanske. 7 år ungefär har jag hållit på med lagen.nu från och till. 7 år ska ni veta. Jag har inte hittat ett enda fel på 7 års tid. Men det är ingen garanti. Här Notisum, det är den officiella sidan. Där ni kan hitta lagboken. Men där har ni så här då. Istället. Så det här kändes ju fint, eller hur? Då har ni ju så ämnesregister, ni kan titta på familjerätt. Men ni har inte alls samma översyn. Den är lättare, anser jag, lagen.nu. Men ni kan ju använda den här också. Men ni har inte samma... Ni måste ju nästan veta vad ni ska hitta här och ni ska hitta. Så lagen.nu tycker jag är väldigt bra initiativ. Vad, den här, eller? Notisum.se. Och så lagen.nu. Och kolla här. Om ni söker juridik på YouTube, då får ni upp om vad juridik handlar om. Så första träff där. Ja, men prova och sök själv. Jag provar, ja, det kan, men åtminstone kommer upp som träff nummer 5 och så vidare. Men om ni går in här på vad är juridik, där går jag igenom mycket det jag gick igenom nu också. Och jag har även andra länkar också som är där. Om ni går in då på till exempel jag har även genomgång i lagen.nu en lite kortare variant där, som jag har gått igenom. Ni kan, för det här har jag inte sökt på förut. Genomgång lagboken, där hittar ni, jag går igenom själva lagboken. Nu syns det dåligt här, men här går jag igenom lagboken då. Innehåll, hur den ser ut, den här ni har fått den feta. Och något annat kan jag inte berätta för, utan det är en övningssak att först tänka vad det är för rättsområde och sen gå in på rättskällorna efter den där ordning. Och om ni funderar då, då går ni tillbaka här. Så, rättskälleläraren. För att vara nyanserad när det gäller ett juridiskt problem, då måste ni ha korrekt rättskälleanvändning, läraren. Och det här beskriver jag även i, om ni söker på utförligt
Och nyanserat juridik, det har jag sökt på förut. Men ni borde få fram det. Då går jag även igenom det här då. Rättskälläran också, ett rättsfall om hur man utför en nyanserad inom juridik. Så, nu en mastig genomgång som jag har haft med er nu. Några frågor på det? Jag kommer att samla en spellista också. Allt för att söka i lagar. Så kommer det att heta det så här. Söka juridisk fakta eller någonting. Jag kommer att döpa den och skicka till en spellista med allting också. Så har ni några frågor så kan ni alltid gå tillbaka. Jag svarar ju också på frågor om ni ställer dem. Så. Några frågor? Nej. Okej. Okay. Tack.